Christer Sjögrens relation till dottern Charlotta bekräftar glädjen. Christer Sjögrens tår nära sin dotter Charlotta. Nu kan han komma med två riktigt glädjande besked. Vikingarna är ett av Sveriges absolut populäraste dansband. Med Christer Sjögren, 73, i spetsen har bandet haft en lång och framgångsrik karriär. Nu är de dock inne på sin sista turné, en turné som de döpt till finalturen. Av namnet att tolka så började fansen misstänka att detta var slutet på en era. Framtidsbeskedet för Vikingarna. Vikingarnas saxofonist Martin Lindqvist har tidigare berättat för Hänt om planerna för bandets framtid. Det finns lite inbokat till sommaren. Det är tre jobb i juli tror jag och så finns det lite jobb inbokat inför senhösten men inte så mycket inbokat. Det finns väl egentligen inget slutdatum satt utan det är mer att vi tar de spelningarna som finns och så får vi se vad som händer. Det är så snacket går, sa Martin då. Christer Sjögrens glädjebesked, relationen till dottern. Även om framtiden för Vikingarna inte riktigt är bestämd än så kan Christer däremot komma med ett härligt besked. Nämligen att han kör sina julkonserter även i år. Även i år har han en julturné, denna under namnet I juletid. I juletid är en julturné som pågått länge, detta är 14:e året i rad. Musikerna Magnus Johansson och Marcus Ubeda åker runt i Sverige och sprider julstämning. Men det är första året Christer Sjögren är med. Det är en omfattande turné med nästan 60 konserter. Faktum är att I juletid är Sveriges största julturné, och den lär inte bli mindre populär när en av Sveriges största artister medverkar, går det att läsa på Christer Sjögrens hemsida. Men att det blir julkonserter för Christer Sjögrens del är inte det enda positiva i hans liv just nu. Christer lever tillsammans med hustrun Birgitta Sjögren, 73, som han träffade för över 50 år sedan. Tillsammans har de dottern Charlotta och barnbarnen Noronneli. Det är ingen hemlighet att han är familjekär och dottern Charlotta står honom väldigt nära. I en intervju med Hemtrevligt kan Christer nu berätta en glad nyhet som gör att han kommer närmare dottern. Jag umgås mycket med familjen på ett sätt jag inte haft så mycket tid för tidigare. Min dotter Charlotta bor numera nära oss på Hammarö och mina barnbarn har ju blivit stora, säger han.